God morgon och välkommen till dagens midsommarvlogg. Idag så tänkte jag att du skulle få hänga med och vlogga när vi firar midsommar. Och dagens vlogg är i samarbete med Chiquelle. Så kläderna jag på mig är ju givetvis därifrån. Och jag måste ju bara visa den här coola klänningen alltså. Den är så nice. Men hur som helst, vi håller på att göra oss ordning för vi ska åka in till Kungälv och fira midsommar någonstans där. Jag vet inte riktigt vad det är för någonting. Men det är typ någon... jag vet inte, nu får hänga på så ser vi vad som händer. Honom aldrig tro! Gilligilligill! Nu kommer avbjörnen! Men det är fint! Ska vi gå och hoppa i hoppborgen? Kom igen! Vadå? Vi kommer fram till mig, det går jättebra! Oj! Vilken rymling! Wow! Vad är det för något, får jag se? Wow! En haj! Det är en haj. Cool. En uggla. Och Captain America. Cool. Woohoo! Outfit nummer två! Ja. Fan, det är för alla leende. Om jag tänkte starta en YouTube-kanal. Ja, det här är då outfit nummer två. En porrig, mest filmat så nära. Men det var fan, det är fish-eyes. Höga kostymbyxor med en body. Mm. Är det en sån äkta som du har gjort så här? Det är äkta fake. Riktiga blommor och sånt. Det huvud du har. Vad sjukt. Jag var på stor. Jag gjorde den ännu större först. Jag var med gud. Är det du? Jag har ju liksom den här lilla. På mig idag. Kolla. Mm. Oj, det ser ut som en tunn flug. Vill du ha en sida? Nej brorsan, du får inte dricka, det är idag. Nu är det dags för käk. Så nu ska vi... Oj. Det var den kameran det. Det var den blomman. Jag tänkte ni ville se blomman också. Den ser ut så, från annan vinkel. Så nu ska vi äta och vi har bröd. Paj. Kyckling. Jag har redan börjat ta. Mamma, jag tog en paj där. Jag tog en paj. Så nu blir det mat. Välkomna allihopa. Varsågoda och ta mat. Varsågoda. Välkomna på våran midsommarfirande. Galningar. Det är inte konstigt att reta. Och så dab ölen. Ja. Okej, nu ska vi ta bort den här lilla räklukten på fingrarna. Och då har vi dagens tips. Se att ta citron så här. Så. Jag brukar köra lite emellan också. Åh, fan, vad duktig det här. Det är jobbigt när man har så små sår. Ah! Ja, du hade den inte i handen. Och så gör man så här och sen så torkar man då med en ren serviett här. Så, nu luktar man räk-citron. Ja, vad gör du lilla människa? Jag gillar att trycka. Det här är min lilla minikompis. Hej min lilla minikompis. Min mini-människa-kompis. Jag får servett. Ja, jag tackar också. Men, alltså ni tar slut på alla men, ja, men vet ni vad de här... Vet ni vad de här servetterna kostar? 19,90 på Ikea! Ja, jag menar det. Susanne har den lilla kransen på sig idag.
Den lilla kremsen. Och jag har den stora kransen på mig idag. Hur går det med fäste då? Jag har inte rivit det. För in i sommar, sommar, sol igen. Det kommer alltid kännas bättre än det känns just nu. Nu har jag kissat. Ja, det här är min nya outfit. Woop, woop. Vita jeans. Med snörning. Snyggt att stå och filma det själv. Det är lite svårt dessa. Men det är därför det blir så. Så en skjorta. Med lång. Nice. Jag försöker vlogga här. Men det går inte. Det blir ju liksom copyright. Living of the fan. Det var inte ens finska. Nej, det har inte ens börjat än. Ja, men det hörde jag. Arbet. Arbet rätt. Ta det, Launa. Aj, Kevin. Men det är jätteuppt där inne. Ja, jag märker det. Det är musik överallt. Morsan börjar bli trött nu. Usch och fy, börjar bli gamla och sletna. Man pallar inte med. Kommentera gärna vad ni gjorde på midsommarafton. Om ni var glada, hoppar ni i grodorna runt midsommarstången. Det gjorde jag. Nästa och sista toppen från Chiquelle är... Ska jag bara knäppa upp här. Da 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 da. Kolla. Jag behöver inte visa hela magen. Den här är okej. Här är sista toppen från Kikkel för idag. Jag orkar inte knäppa mina byxor för jag är proppmätt. Det är en långärmad tröja. Jag ska visa. Någon ställer på, men fortfarande på. Men har du kollat min? Vi har lite problem här med musiken så nu. Här är då sista toppen och jag kommer såklart länka allting i beskrivningen. Lukas, tyckte du den var snygg den här? Den här? Ja. Den var skitsnygg. Jag tycker den är cool, men det är, jag vet inte. Det är ovant. Oj, jag glömde ta bort lappen. Och nej, jag är inte full. Jag är bara extremt trött. Jobbat hela veckan. Jobbat idag. Men du är full som en kastrull. Han sitter och, vad heter det? Swipar höger. Swipar du eller? Lillebror. Pappa. Nej, men vi gör inte så mycket. Vi ligger på soffan i uterummet och chillidilla lite. Lillebror. Pappa.
Den här är bra, höj! Den här är bra. Hallå, akta med den högtalare! This is the best in the Gucci bat. You should get it to the next. Vad lyssnar du på nu? Kolla, där har du goda kuddar att ligga på, Lukas. Nej, men här låg min kamera. Är det? Melina, gå och lägg dig. Nej. Gå och sov. Gå och sov. Tack för idag. Hoppas ni tyckte om vloggen och ni tyckte om den goda. Puss och kram. Glöm inte att trycka på prenumerera. Puss. Blink. Emotion that